bland annat vill höja avgiften när föreningarna är ute och kör med sina veterantåg ute på banorna. Jonas Svartlok från Oskarström är ordförande i Järnvägshistoriska riksförbundet och han kräver nu att regeringen griper in och stoppar förslaget. De föreningar som bedriver trafik på antingen statens spåranläggningar eller sina egna spåranläggningar betalar avgift. Sen tillkommer det dessutom avgift för om du vill vara utbildningsanordnare. Vill vi fortsätta med den här verksamheten om en 5-10 år så måste vi vara utbildningsanordnare. Därför att annars är ni sista generationen? Ja, så är det ju. Vi kan inte överföra vår kunskap till nya medlemmar eller nya intresserade om inte vi får utbilda dem. Rent lokalt där, hur skulle ni klara det? Vi skulle inte kunna bedriva någon trafik längre. Vi skulle fortfarande kunna visa våra järnvägsfordon och vårt lokstall stationärt. Men bedriva någon trafik blir fullständigt omöjligt. För Landerydsföreningar är en av dem vars trafikintäkter understiger avgifterna från Transportstyrelsen. De andra pengarna då för att ni ska vara utbildare? Vi skulle inte klara av det heller. Det är ytterligare 50 000 förutom avgiften för att vara järnvägsföretag. Och ska man dessutom få en utbildningsplan godkänd för att kunna utbilda efter så kostar det ytterligare 18 000 kronor. Vad händer nu tror du? Jag vet inte riktigt. Det finns ett rykte men det är inte bekräftat från Transportstyrelsens sida att man har skjutit upp avgifterna för att vara järnvägsföretag och den delen av så att säga, avgiftskarusellen i ett år. Jonas Svartlok som tidigare var ordförande i Landeryds järnvägsmuseum.